Vet ni vart man går nu då? Alltså, Där är en skylt, men... här borta har vi kanothjälmar. Ja, du blev deprimerad av det här. Ja. Alltså den är... Jag ser, men den vill liksom äta på oss. Ja, eller? nej. Panik. Alltså, den... Jag ser, den gillar ju dig. Nej, men jävla helvetes... Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Varmt välkomna till den här veckans avsnitt. Vi är i Cagnes-sur-Mer som ligger precis i närheten av Nice för att fira nationaldag ikväll. Och vi har det som ni ser varmt och skönt och riktigt härligt. Vi har tagit 3 dagar ledigt. Ikväll så kommer det hit en mäklare som heter Bernd Marcus. En svensk kille som bor och jobbar här nere i södra Frankrike. Så har ni några frågor som ni vill ställa till en duktig mäklare med internationella kontakter och som framförallt då jobbar på den franska rivieran, så passa på att ställa dem i kommentarsfältet här nedan, så ska vi passa på att fråga Bernd Marcus när han är här. Tack till alla er som följer oss. Tack till alla er som prenumererar framförallt. Om ni inte redan gör det, klicka på den här prenumerera-knappen. Det betyder jättemycket för oss. Och tack till alla er som har blivit medlemmar. Det är fantastiskt. Vi är uppe en bra bit över 60 medlemmar på kanalen, vilket betyder hur mycket som helst för oss som inte ens trodde att vi skulle få en medlem från början. Över 60, det är över förväntan. Och sen slutligen, tack till dig som har köpt t-shirtar i vår lilla shop. Ett antal av er har nu köpt t-shirtar med texten frankofil på. Någon har köpt lite kepsar. Det är lite, ni handlar lite saker och det är så kul. Och vi ser fram emot att få börja se de här på er så småningom här. Ja, med allt det sagt, passa på, fråga Bernd Marcus i kommentarsfältet nedan. Och nu kör vi igång veckans avsnitt. Du måste hitta dina skor, älskling. Ligger Eleonoras skor i bilen? Vad säger du? Ligger Eleonoras skor i bilen? Jag har inte sett dem än. Jag ska se. Gå ut och kolla om dina skor ligger i bilen. Här. De var blöta igår och det torkar så himla bra här. Så. Tack. Jag tog med den där till dig om du vill ha den på dig då. Nu är vi framme vid Vill du ha stranden med i alla lite fall. leksaker? Henry är allt annat än lugn. Så. Han vet ju att han behöver bada. Så. Alla snacks är med, Lola är Hinkar med. och sådär då. Hinkar och sånt. Hinkar har vi väl inte. Ja, vi får leta lite. Hinkar och spadar. Och ankorna, de kommer rymma och försvinna. Vi lämnar ankorna här, Lola. Om du har ankorna med dig, då kommer du nog aldrig se de ankorna igen, tror jag. Vi gör så här. Hur många tog du? Jag vet inte. Måste ha 4 i alla fall. Men vi ska äta lunch snart. Ja, men vi kan aldrig ha för mycket vatten. Den där hoven också ska ju Den släppas måste med. med. Ska vi vi bestämma redo? oss för att vi är klara nu? Så, Mot stranden. mot stranden. Kom nu familjen. Vet ni vart man går nu då? Alltså, Där är en skylt, men de var ute på stranden här någonstans, tror jag. det här är alltså en hundstrand där man får ha hund. Och eftersom att vi ska vara borta hela dagen så tog vi med oss Henry. Men han klarar inte riktigt av det här egentligen. Och det är väl egentligen helt idiotiskt av oss att försöka lära en 11 år gammal hund. Han ska vara kopplad hela tiden när vi är på stranden. Okej, det stod det. Ja, det jag står det. ser. Och idag ska vi hänga med Jessica, hennes man och dotter. 3 blir det ju faktiskt. Som vi inte har träffat, men som hörde av sig på Messenger på Facebook och skrev att vi också har hus här och vi ska till stranden idag. Vill ni hänga med?
Så tyckte vi var lite roligt. Så det är klart vi är det. Det är kul att hänga med lite svenskar också. Vi har inte bara med svenskar. Ja, exakt. Ja, det blir annat i höst sen. Då blir det bara fransmän. Ja, nu är jag på väg över till borgmästeriet för att hämta vårt nya bygglov. Bygglovet för taket. Det har vi liksom bommat. Man kan ju tänka sig att eftersom vi har varit här nu i ett halvår typ, lite mer eller något sånt där, så borde man ju kanske ha lagt in de där byggloven från början. Men nej, det missade vi. Fick ett meddelande från Mariam på borgmästarkontoret i morse. Vi är i tight kontakt via Messenger på Facebook där hon skickar information om hur det går med bygglovsansökan och sånt där. Det är rätt personligt och härligt. Tada! Bygglovspapper. Hem, bygga, tak. Det var en snabbstuds in på ungefär 25 sekunder. Jag skrev datum och skrev under att jag hade tagit emot det. Och det finns inga invändningar mot bygglovet överhuvudtaget, så vi kan bara tuta och köra. Bygga nytt tak. Ja, idag är det vattenbrist här. Vi har... Och tryckande hetta. Ja, tryckande hetta och vattnet har pajat i byn. Så att från 21.00 ikväll till 09.00 imorgon bitti kommer vi inte ha något vatten. Vilket gör att vi får gå till borgmästeriet och hämta flaskor med vatten för att ha dricksvatten. Ja, mycket smidigt. Ja, nu har vi fått vårt vatten. Det var väl bra. Ja, det var bra. Får vi se när vi får tillbaka vårt vatten. Det blir ingen dusch ikväll tyvärr. Nej. Men det är alltså sån tryckande hetta ute. Alltså det är så varmt. Det är nästan lite svårt att ta in. Men det känns som att gå in i väggen på en bastu. Ja. När man kommer ut. Jag börjar ju bli lite van ändå. Börjar du bli van? Ja, jag tycker inte att Nej, men jag blev lite... Jag är mest trött idag. Ja, vi är helt slut idag. Men jag tyckte det här är lite 40 grader i skuggan. Det känns lite saftigt mer. Jag tror faktiskt det är mer än 40 här nu. Vadå, var det idag? Ja. Oj. Ja, hej, varsågod. Kom ut. Släpp inte in värmen nu, älskling. Okej, så vi har inget vatten. Så disken hopar sig här. Ja. Visa hur mycket vatten vi har, kära älskling. Ja. Så mycket. Så mycket. Om man ska tvätta händerna så är det ganska jobbigt. Ja, och vi har i alla fall lite kött vi har tinat och lite grönsaker som vi ska äta. Men jag vet inte hur vi ska skölja. Vi kan inte äta alltså ekogrönsaker här. Det är ju jordigt. Det är jordigt, liksom. ja, jag vet. Sallad kan vi inte äta nu. Men melon kan man ju ha i sallad. Jo, men vi får helt enkelt hälla upp mer i karaff. Det går ju, om man bara har lite tålamod så går det ju att få ut några liter ur det där. Jo. Det är någonting har hänt i alla fall med vattentillförseln i den här byn. Ja. Ganska nära oss så ligger floden Orb, ungefär 10 minuter bort. Så vi fick en guide i form av vår granne Lydia. Hon vars hus vi hyrde förut. Till en av de bästa badplatserna längs Orb. Där man faktiskt får vara nästan i fred. Helt enkelt för att det inte finns några parkeringsplatser här. Så här är vi nu. Hela familjen, inklusive Henry, badar och njuter och vattnet är riktigt varmt. Cikaderna spelar så det ekar i dalen. Och här uppe har vi en sak som vi har varit nyfikna på länge. När man åker längs vägen till Rockebrunn så ser man en grotta. Och den där grottan skulle vi vilja utforska någon gång. Det finns säkert massvis med människor som har varit där innan oss. Men det kan ju vara kul att se vad som finns där. Själva miljön är ju väldigt härlig. Det finns en fors. En liten bit bort. Där badar man inte. Och här är vattnet alldeles stilla. Och temperaturen är nog 26-27, kanske 28 grader i vattnet just här. Super härligt. Nu har vi precis fått adressen ish till den här farbror som säljer grönsaker. Det ska tydligen vara en kolonilott vid kyrkogården. Men farbror ska tydligen vara lite sjuk också. It's right across from hur aktiv han är. From the cemetery. Oh, there it is. You see all these. It's here. Yeah. And But we can go back. I don't know. It's again. Yeah. Ligg. Oh, it's
One way. Okay. Again. No, but this is a long one. Yes. So, Så det är enkelriktad väg. it's supposed to say Om man plats Pat- 2 bilar kan du väl Patrick. köra? Oh, here it is. Is it here? Bienvenue au jardin de Patrick. It's Oui. this one. Yeah. Somebody there. And now it's someone coming. Yes, it's this garden. So if we want fresh veggies, we have to come here. Yes, it's here. Nej, vad roligt. Men han är sjuk, men inte så sjuk så han inte... Nej, det här är inte Det är den inte sjuka han. gubben. Det här är någon annan Okej. som också säljer grönsaker. So this is a cemetery garden. Yes. Everything grows really fast here. There's something in the soil. Ashes, no? From Yes, like, exactly. That's in the wrong Ja, position. nu ska vi åka hem. Yeah, there is a supermarket. It's very interesting. Gubben you hade know, because stängt nu, I men vi believe, vet att vi ska åka of dit nu. course, i alla fall. stones can go anywhere, and especially Vilken härlig kväll det här blev. I'm supposed to wash the dish now because I'm leaving tomorrow at 8. Oh la la. Ja. Oui. Råkar du vara lite glad nu? Är det för att du ska träffa chihuahuorna? Ja, där är de! Nu kan du släppa Henry. Ja, Henry, kom. Henry, kom. Det här är Henrys nya kompisar. Nu kommer Wilmer tjafsa med 3 Henry. små chihuahuor. Varav den svarta är Henrys flickvän numera. Ja. Den är jättegullig. Nej, men Henry ska bara kissa på hans motorcykel hela tiden. Och en har 3 ben. Och en har 3 ben. Och sen är det Wilmer som är korthårig. Han tycker att Henry är alldeles för mycket. Så han försvarar oss mot Henry. Det här är Wilmer som reser ragg här. Yeah. We went to the river. Okej, nu hörde de av sig från verkstaden igen. Mm. Och du lever i ditt nattlinne precis som vanligt. Ja, men jag var sjuk igår så det är okej. Du var sjuk igår. Alltså det enda som saknas nu det är ett glas rött vin. Och en Sigmund En ciggmungipa. under fläkten. Ja, och kanske inte en siden Nej. nattlinne. Ja, skitsamma. Ja. Vi har i alla fall fått ett meddelande. Eller herregud, jag kan inte prata idag. Verkstaden ringde. Och Ja, det är det så är här. något mer fel på bilen. Det är något mer fel på bilen. Vi ska åka dit i alla fall och titta på bilen. Ja, för att han kunde inte förklara. Vad är det här? Är det här en banan som är rutten? En gummigurka som jag köpte. Det ska se ut som en gurka. Snuskig och inte så skadad. Men så är det. Så vi är på väg till verkstaden nu för att ta oss en titt på vår Volvo. Ja, vi ska bara äta först. Sen drar vi. Och sen drar vi till stranden. Ja, till Eller hur? verkstaden. Ja. Är det något mer vi ska ha i bilen? Det ligger 2 cigarrer här inne. Nej, men Men de får ligga tills bilen är klar. Sen ska vi fira. Men dechaterikortet. just det. Nu drar vi och badar. Ja, det Nej, gör först Decathlon för att kolla efter Ja, en just det. kanothjälm. Och sen så men åker det- vi och badar. Det kan du säga på ett annat språk. Ja. So we're getting her bike for her birthday and we need to find a helmet for her because otherwise she won't be able to use the bike. So we need to fix that first. So we are saying that it's a kanothjälm because we might be going canoeing. We will not, but okay. No. Det känns bra även om det kostar en väldig massa pengar det här med bilen. Ja, Så känns det bra. 19 000. Saftigt alltså. Ja, men det är som sagt, det hade gått på över 60 Paula, om vi hade lämnat in den på Volvo. Men, ja. Om inte mer. Så att, nej, jag är liksom helt okej med det. Jag är så kissnödig så jag spricker snart. Så ni får faktiskt ta och rappa på lite. Pappa dummade. Nypsades jag. Den där lilla argbiggan behöver mellanmål strax. Ja, jo. Sen lär vi kanske käka middag på stan igen. Ett evigt Ja! käkande på stan. Nu får vi äta något gott då i sådana fall. Ja, det tycker jag också. Jag känner inte att Har jag vill de en spendera toalett där en inne ens? krona till. Jag tror inte de har en toalett där inne ens. Skär i min själ allting. Jag kommer dö snart. Jag börjar se ubåtar så här, eller små hajar. Men varför som... dricker du inte för? Jag är kissnödig. Du dricker Varför ju för dricker du inte för, säger du? Ja, det kan man ju undra. Ja, men nu skulle du svimma för att du höll på. Du var uttorkad och nu ska du kissa Ja, överallt. ja. Då har du druckit för snabbt. Men Dricker lite hela tiden. så. Här borta har vi kanothjälmar. Vilka bra kanothjälmar. Ja, och här har vi en rosa kanothjälm, Har du storlek kollat small. så här Prov. bäst i test och såna grejer? Det finns bara en sort. Det finns bara en sort.
Men ska vi googla på det här? Det kanske är någon sån här livsfarlig grej. Det blir en jättebra kanothjälm nu. Så vi kan uppgradera kanothjälmen till en annan. We can order in. Yes, Online. det är typ 200 spänn. Så det, så här, Men vi kan beställa online också. ja, det kan vi Nu också har vi ju göra. storleken. Men nu, ja, precis, men nu har vi en, så löser vi det problemet. Så vi har det till när det är dags att åka kanot. Så att det inte blir... En dricksflaska. The color. Ja, Till dem när man surfar. ja det där är... Eleonora valde den här färgen. Okej, ja men då ska Ja. vi ha den. Eleonora, gillade du den här kanothjälmen? Får jag se på dig när du har Sen den? ville Eleonora ha en cykel och det sa jag att vi har inte möjlighet att köpa det nu. Nej. Du får önska dig det sen till julklappen. Men ska du prova storleken så att den passar? Kan du hålla i de här då? Mm. Wow, ser ut som en riktig kanottjej. Ja, verkligen. Tuff Loli. Ja. Du kommer vara den tuffaste bruden av alla. Jag tyckte det där var en Kan du ganska titta på bra... mig och skaka på huvudet så här? Ja, förutom den där då. Ja. Skaka på huvudet då. Jag tycker den sitter kalasbra. Ja, det gör den verkligen. Ja. Alltså hur låter den här tutan? Trött. Jag vill ha den, får jag den? Nej. Nej, absolut Nu ska vi inte. inte köpa mer Det saker. är absolut Kom ingen nu, mina. tuta. Vi kommer bli psyksjuka av den. Vet du vad Eleonora, den dagen du har en cykel kan vi köpa sånt där till dig. Men nu har du ingen cykel. Upp, Oj, oj. jättebra. Som en dålig lockpipa. Nu, älskling. Innan mamma och pappa får... Nej, kom nu. Nej. Slit bort nej, ungen. Nej, nu kommer jag ta dig. Så. Nu ska vi hitta en restaurang då. Ja, men exakt. Och vi är i Agd fortfarande. Ja. Så jag har hittat flera stycken här nu. Ligger direkt på stranden. Perfekt om ni vill ha fötterna nästan i stranden. Gick vi Okej. här? Nej, här gick vi. Nej, vi går här uppe. Ja. Brukar ha grillad bläckfisk och annan medelhavsmat. Här har vi några minuters promenad från stranden. Mycket omtyckt för fisk och skaldjur. Okej. Har både bra grillad bläckfisk och bläckfisk i vitlök. Okej. Säger mig ingenting. Men du, ligger inte Barba här? Vad är det för någonting? Var det där med massa ostron? Nej, det ligger söderut. Men Barba är ju en så här jättekänd fiskplace. Vacker utsikt över hamnen. Känd för färsk fisk och skaldjur. Ofta med bläckfisk på menyn. Ja. Ja, nej men alltså jag vill ha grillad bläckfisk. Det är Ja, typ jag vill ha det kött. Jag som är, alltså jäkla gott. Ja. Kött. Ja, men vi ser vart vi hamnar. Nej men kött. Vi Ja. äter kött hela tiden. Alltså- Nu får du väl tänka att vi ska äta vid havet Ja. och lite skaldjur. Jag vill ha Alltså kött. jag typ började så här, Vattnas i munnen. Jag är så Jaha, sugen. eller hur? Ja, vi får se vart vi hamnar. Jag har precis öppnat för bara 4 dagar sedan. är det helt nyöppnat? Gud vad du börjar bli brun eller några. Ja, 4 dagar sedan med nya ägare. Så och alla de här okej-betygen kanske är Oj då. irrelevanta nu. Vi får se. Eller så är det bättre. Där drar hon. Men vi är i alla fall vid havet. Titta där, ett litet fort. Nej, just det. Ja, vad tänker du älskling? Men det känns som ett så här supställe. Supställe? Ja, men det är det ju säkert. Vi hamnade lite fel. Men det är säkert ett supställe. Om några timmar här så kommer det väl att vara fullt röj här. Det är ju en beachclub så att... Ja, nej men alltså lite fel har vi hamnat. Ja. Men det är okej, vi provar. Det är roligt. Det är kul att kunna säga någonting. Och sen också det här med att nästa gång de hör av sig och bara, ska vi gå till det stället, så kan man säga bara nej. Gå inte dit. Nej. Det Eller ska där man vi säga var bara, det- häromdagen var ju riktigt bra. Ja, det var, Men jag tror att vi ska börja ladda ner. Alltså när vi bodde i Provence, Ja. då hade vi Michelin-appen. Ja, den har jag. Ja, jag har inte den längre. Jag raderade den när vi flyttade till Sverige. Ska vi beta av enstjärniga restauranger? Alltså jag tycker det. Ja. Okej. Oui, oh, titta, en drink. Ja. Ja. Merci madame. Messi, madame. Okej, Åh, vad lyxigt Eleonora. Messi. ketchup. Okej Eleonora, nu då får du smaka på din drink. Nu vill jag skåla med mina bästisar. Ett litet sugrör, smaka nu då. Kolla, han är så spänd på hur du kommer tycka att den smakar. Nu vill han veta. Oj, hon svimmar. Var det så gott? Oui. Åh.
äta mat nu så du inte sandar i händerna. Ja, du blev deprimerad av det här. Ja. Du var sugen på bläckfisk. Hon där håller på att somnar på golvet. Vilket gäng. En gnäller. Men du tyckte ju pepparsåsen var magisk. Pepparsåsen var jättebra. Och vinet var gott. Nu laddar jag ner den där appen. Michelin-appen. Ja, hörni, nu kör vi. Jag vill aldrig mer äta tråkigt igen. Okej, vi är igång igen i vår lilla kåk. Paolo håller på och flyttar på tegelpannor. De har ju stått här ute vid vägen ända sedan vi hämtade dem. Det här är ett tak som Magnus rev ner på deras hus för de skulle bygga terrass. Och vi... Eleonora sitter och gömmer sig bakom de här soptunnorna och badar. Och i en liten pool. Men det här taket fick vi i alla fall från Magnus. För att när vi sen river vårt tak där uppe. Det är den delen som man ser efter den lilla knäcken där. Det ska ju bort för vi ska bygga terrass där. Då kommer vi förhoppningsvis ha tillräckligt mycket schysst och tegelpannor för att kunna lägga tillbaka på hela taket. Och renovera det med gamla tegelpannor. För att det är lite finare och för att det är billigare och enklare och så vidare. Så nu håller vi på att flytta på de här. Jag har mickat Paula i pannan för att hon inte ska blöta ner micken. Precis. Hon duschar ner sig hela tiden. Det är rätt svalt idag ändå. Hårspänner i micken. Det är väldigt skönt idag. Ja, det är väldigt skönt. 32. Det är ju jätteskönt. Ja. 32 grader. Vet du vad jag läste häromdagen? Nej, vad läser du? 44 hade Emily och David. Ja, alltså det är helt sjukt. Det här är första svala dagen på typ 2 veckor. Där det inte är helt urspårad temperatur. Alltså runt 38 upp till 40-42 grader. Så nu ska det vara lugnt i 10 dagar. Då kommer det bli 27 som kallas tror jag det blev. Sen 32 som varmas. Så nu hoppas vi att vi kan köra på lite in i ruinen under de här veckorna som kommer. Det vi ska göra, jag ska sätta fast de sista muttrarna här. Det är 2 muttrar. Jag behöver liksom göra lite mer space för dem. Sätta dit dem. Där måste vi ta bort den brukgrejen på väggen där uppe som håller golvet. Sen ska vi stämpa upp golvet. Och sen ska vi sätta nästa regel där. Och där behöver du bruka bakom. Då kan väl vi göra lite bruk. Och sen kan jag gå runt med alla små hål här och dutta. Så river du bort det där. Ja, så kan vi göra. Jag tror vi tar bort det utan att stämpa och ser. Börjar röra på sig så vi ser var kanten har varit. Så då kan vi bara trycka upp det lite då. Vi gör så, vi provar att ta loss utan. Har du en överraskning? Wow! Förutom i vattnet. Har du? I din pool? Vi kommer. Alla får också. Jag har redan lagt upp. Och det är en dricka. Är det sant? Oj, vad Kranen. Jaha. ja, men vad Nej men fint! älskling. Kan man äta om man i skalan. Om man får dela på dricka. Tack. Det kan vi sätta här. Mm. Ja men pappa. Ja, okej. Gör inte så.
Ni ska sitta på dem. Okej. Ska jag sitta på den sidan? För Ja. pappas rumpa får nog inte plats där. Nej, så är det. Och båda fick. Okej, vad härligt Lola. Ja, och där ligger man upp. Fast... Ja, det är så. Tack! Även min. Även din. Oj, vad mogna de var. Ja, de har legat i 40 grader i några dagar. Gud vad gott. Men det är det såna. Smakar som plommon i myran. Gud vad goda. Ja. Men det är bra att du lägger alla dem. Alla leksaker. Okej. Även de som du sitter på, pappa. Ja, jag tar dem jag sitter på också. Tack för fikat! Tack för fikat. Det fanns en till som jag åt upp. Ja, det var bra. Ska jag lägga dem här i? Så. Bästa barn. Tryckluft. Tryckluftshammare. Fläkt. Fläkt. Ja. Och steg. Yes. Lola är hungrig så att Ja. jag går inte in här nu igen då älskling med fötterna. Ut med fötterna. Jag går och fixar mellanmål till Lola. Du får Jag kan inte vara med. göra det där själv här inne nu då. Färdig. Jag är hos pappa! All lösputs nu ska bort mellan stenarna där. Ja, Så vi kan liksom lägga igen det ordentligt. Eleonora ville dig någonting tror jag. ja, jag sa att jag kommer strax. Ja, okej. Okej. Hur tycker du att det ser ut då? Ja, det där är en broms för övrigt. En broms? Ja, alltså den är så stor. Ja. Du fattar inte. Det är som att vi... Alltså den är... Jag ser. Oh, Men den vill liksom äta på ja, oss, ja, eller? nej. Oh, jag får typ panik. Alltså, den Jag ser, den gillar ju dig. Nej, men jävla helvetes... Jag smiskade den med handen. Ja, jag tror jag fattade grejen. Det är första bromsen jag ser här i Frankrike. Jävla broms. Vänta, du kommer inte kunna slå ihjäl den med plankan. Vänta, jag tar den. Där är den. Du når den ju inte dit. Alltså den är typ köttstor. Den äter ett helt finger. Ja. Ja, vi håller på att döda den här äckliga bromsen här nu. Ja, där är den. Så nu kommer den hugga dig. Nej, den är på farliga ellampan. Ja, jag vet. Ser du. Den är ute. Flög den ut? Nej. Nej då. Där är den. Nu mördar den. Att den inte kan få en elstöt då. Den Nej, gjorde nu är inte du mot på mig någonting. här igen. Ja, men nu är den stopp, den har landat. Åh! Men du, älskling, gå ut härifrån om du har jätteproblem. Nu ska den dö. Hämta en flugsmälla istället. Men jag har ingen flyg. Varför ska du ha en handske på dig? För att det är med yta att döda den med. Så, klipp på den. Ser du hur sjukt stor den är? Ja. Jag vet inte om man ser det här. Det här. Alltså ni fattar, det hade ju käkat upp ett helt finger. Äckliga djur. Ja, men putsen ska bort mellan stenarna. Jag fortsätter med det. Ja. Kör på. Men vi behöver ha, det är jättejobbigt att jobba i motljus. Ja, jag vet. De här väggarna var jättejobbiga att ta bort Så. putsen på. Ja, jag förstår det. För att man ser inte riktigt vad man gör. Nej. Hade du inte glasögon på dig? Nej, men det är lugnt. Det är bara
sjukt dammigt där inne. Jag kom in bakom. Jag har inte fått liksom... Spola av dig. Jag gör det sen. Tack Lollis. Så. Vänta tills farbror och kompressor är klar. Vad är det? Tråkigt att lyssna på. Igen då. Du ska där ska hon springa igenom. Daniel, din dask. Ja, precis. Det blir jättebra det där. Kommer få vattna ett par gånger för det där kommer ju suga in nu och så. Bara bort till hörnan liksom. Där. Det är väl alldeles utmärkt. Så tar vi och, nej. Så tar vi och blandar till lite bruk nu och sen duschar vi den igen då. Är det bra? Någon skvätt med sand till kanske vore bra. Det är typ sprutbra. Jaha. Och ska vi jobba med så nej, det behöver vi blir lite bra. Ja. torrare. Det var inte mycket. Nej, men det är pyttelite som... nu tror jag. Nu Man låter ska det... höra på ljudet. Ja. Nu är det så här. Nu har vi putssprutan i Frankrike. Som är på väg till oss. Det är galet skönt. Men den är Pelle har försenad. skickat en putsspruta till oss. Ja, en likadan som den vi lånade av Bruno. Ja. Så nu behöver vi beställa en kompressor. Ska vi ta och göra det då? Ja. För den kommer ändå inte komma förrän i mitten på nästa vecka. Så Nej. det är... Jag höll på att säga valborgsmässoafton, men det är det inte. Det är nationaldagen. nationaldagen. Gick våran dotter för att hämta skor eller? Jag vet inte vad hon gör. Här är hon. Hej. Kom pappa, kan vi hämta skor? Du vill ha skor snabbt. Tror du mamma hämtar skor snabbt? Och pappa... Mamma, jag går på pappa och hämtar skor snabbt, okej? Vill du gå på promenad med Marie-Louise? Man ska inte peta. Vad sa du? Man ska inte peta. Nej. Men min Låta bli. blomma. Vi gör väl ingenting, vi stoppar i lite där när vi ändå håller på. Är du... Ja, det är lite kvar i hinken. Har du spolat i det där hålet? Ja. Tänker att det räcker väl precis det här. Nej. Ja. Jo, men jag tänker väl att det blir bra det här. Men nu får du sluta fylla på i det här hålet, det rasar bara ur. En sista. Yes. Okej. Satt. Bra jobbat. Ja, det är lite kvar här. Vi måste hitta något med hål. Ja. Åh, Men gud. Varför ska vi ens ha den här inne? Så. Det är bra. Oj, det här var jättedåligt. Vad är det för dag idag? Fredag. Ja, såklart. Men på Hur riktigt? går det? Du var ju proffs på det här, sa du. Jag stod... Nu? Jag tänkte jag skulle komma... Titta på. Nu ska jag filma dig här och... Visa hur grym din fru är. Ja, exakt. Du skröt ju så mycket förut. Det är Oj. någon som har blandat dåligt. Så, nu är det slut. Nu så, då tvättar vi av grejerna och sen avslutar vi för idag. Ja. Ja, tack så jättemycket för att ni har kollat på den här veckans avsnitt. Kom ihåg, ställ era frågor till Bernt Marcus nedan. Och så ses vi igen om en vecka. Hej då!